Hello everyone, here's Linnea checking out the wind indicator on Johan's sailboat. That way she knows where the wind is coming from and can choose which line she will loosen first. The wind indicator is always pointing on the last line you should loosen before leaving the shore. På en badstegen var upp efter du har badat. Ja, är du där? Jag kan köra över fören. Nej, här. Där. Ta min hand. Håll hårt. Ja, hejdå. Fast det är inte en riktigt fin spot, Byttan. Spela hög musik och för oväsen som sticker. Here we leave the others behind and going to Byttan. The crew is preparing the line so everything is in order to the next time you need them. I have been here before and know I need this really long line. And the bayliner is like a playground for me, so of course I go over the windshield. Bara undvika att trassla in oss i alla ankare.
ska ha den här superlånga. Ja, den där kanske räcker dit. Ja, istället. Ja, på den sidan. Skit i den där. Ska vi göra en streck? Nej. Nej? Då får du hålla här. The guy in the white shirt there is looking because he thinks I'm look familiar. Hej hej! Är det du som kör YouTube? Jo! Det var precis det jag tyckte. Så är det. Jag följer dig och kollar vad du gör. Ja, men vad trevligt, vad trevligt. He is actually boating with a friend there because his own boat is waiting for spare parts. Har legat här förut, vet du. Dra så mycket du orkar. Tänk på det du. Tänk på det. Du kan komma så nära den där som möjligt. Oj, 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 Det oj. är bara inåt. Nu kommer vi upp och bakåt. Mm. Så den här. Japp. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.